vi på väg till Beijing. Och fy fan, man är jävligt, jävligt seg alltså. Men har du följt dig kallad här bara och sådär och bara ska ta en dusch och ska ta ut och käka? Fy fan, jävligt skönt att vara framme. TV här, fy fan. Vad ser man? Martin som är tron. Var det någon middag eller? Ja, ikväll är det lite... Alltså, det var någon modershow eller? Var det Nalles? Är det en Nalles show som är? 70 dollar. Nej. Oh. Cass, this is your cousin. Oh. This is my cousin. Vänta, så blir det inte. Nej. Two. Back tower. Ja, det var där. Tänk om han skulle släppa bara. Ja, för att han